Jag ska skriva ett uttryck för vektorn W med hjälp av vektorerna U och V. Och då ser jag att vektorn U, det är en vektor som går från det hörnet och det hörnet till en ruta. Och den vektorn går från det hörnet och det hörnet i en ruta. Så genom att starta på samma punkt här så ska jag lägga ett antal U och V på ett sådant sätt att spetsen på de kombinationerna kommer att hamna på spetsen på den här W-vektorn. Och jag ska visa hur jag gör genom att jag låter den här U-vektorn vara röd. Och så låter jag den här vara med den färgen. Så där. Så då börjar jag med den röda vektorn U. Och så lägger jag den då vid startpositionen där. Ska se om jag får till det. Startpositionen där. Och så sen så lägger jag den så där. Det där är mitt första U. Ska se om jag får till spetsen här också. Så, där har jag min första vektor nu. Sen så lägger jag en till vektor U efter den här. Så då ska nästa börja där den första pilen slutade. Så då får jag en vektor som hamnar till det hörnet. Där har jag till vektor U som hamnar så där. Och så sen, jag ser att jag går ännu längre ifrån den här spetsen. Men jag vet att den här V-vektorn, den tar mig tillbaks. Den tar mig snett uppåt till vänster. Men jag kan fortsätta att gå ytterligare ett steg med hjälp av U-vektorn. Så jag lägger till U-vektor på spetsen på den tidigare slutpositionen. Så kommer jag dit upp, så där. Så då har jag kommit till den spetsen där, U, så. Jag kommer till det koordinatkrysset där. Och nu så växlar jag över till en V-vektor för att ta mig den här sista från det hörnet till det hörnet. Eftersom V-vektorn är en vektor som går från det hörnet till det hörnet i en ruta. Så lägger jag det på spetsen där. Så vi får till det. Jag lägger den så. Så, och så sen så går jag dit. Det där är min V-vektor. Så. Så där. Och då har jag kommit till spetsen på den här W. Så genom att lägga tre stycken U-vektorer och en V-vektor efter varandra så motsvaras det av vektorn W. Så då är jag redo att skriva mitt svar här. Så då skriver jag tre stycken U-vektor plus en V-vektor. Så där har jag mitt svar.